Nu ska jag visa hur man kan göra någonting som kallas för att förkorta bråk. Och då har jag förberett genom att rita tre stycken olika rektanglar här. Rektanglarna är lika stora, men jag har delat upp dem i olika stora delar, varje rektangel. Den här är 12 delar, det är 12 stycken delar. Den här är 6 delar, alltså 6 delar blir det. Och 3 stycken delar som då blir 3 delar. Jag har börjat med att skugga för 4 stycken av de här 12. Så ska jag skriva det som ett bråk blir det ju då 4 12-delar. Jag gör så på den här att jag skuggar för 2 av dem. Det blir ju då 2 6-delar. Och den här tar jag skugga för 1 del. Och alltså är det 1/3. Som man ser här så är det ju lika stor del som är skuggade på alla. Men vi har skrivit det på olika sätt. Så det betyder alltså att 4 12-delar är lika mycket som 2 6-delar som i sin tur är lika mycket som 1/3. Man behöver inte alltid rita upp sådana här för att kunna se det där. Det finns ett litet trix för att kunna räkna ut det som kallas förkortning. Och då tänkte jag visa hur man kan räkna ut det här istället för att rita upp det. Och då gör man så här. Vi har 4 12-delar. Om vi vill förkorta det så ska vi försöka hitta något tal som vi kan dividera både täljaren och nämnaren med. Och då kan man ju till exempel se att det kanske går att dela båda med 2. Det där står för divisionstecken. 4 delat på 2 är ju 2. Och 12 delat på 2 är 6. Alltså ser vi att 4 12-delar är samma sak som 2 6-delar. Men då har vi visat det med en uträkning istället för att rita upp det. Vi kan också fortsätta sen då om vi vet att 2 6-delar kanske går att skriva på en ännu enklare form. Jo, det kan vi ju göra genom att dela båda med 2. 2 går att dela med 2 och 6 går att dela med 2. Då ser vi att det är 1/3. Så 2 6-delar är också samma sak som 1/3. Vi hade förstås kunnat dela direkt med 4 här. Båda täljare nämnare hade vi fått 1/3 direkt.